Tack för att jag får stå här och prata om Lage Lindell. Så skulle jag vilja säga först. Och det är också lite så extra spännande därför att återseenden kanske inte alltid är så bra. Men nu är det så att det här blir inget återseende, för varje dag över 30 år har jag en vägg med gouache och en målning som jag har tittat på, som jag alltid haft i sovrummet, så jag kan titta på det hela tiden med Lage. Och jag har ju sett många konstnärer, träffat många konstnärer, och inte alla återvänder jag till. Lage återvänder jag till varje dag. Och så det här tillfället blir då en anledning till att fundera över vad det är som är så speciellt med Lage Lindell. Konsthistorien har ju velat sätta in honom i en generation, den generation efter kriget som kommer fram med någon slags konkretism. Men konkretist var ju aldrig Lage. Det fanns ju nämligen ganska lite av, jag vill säga, metod. Det fanns ganska lite av spekulation. Det fanns ganska lite av symmetri och geometri i Lages bilder. Och så fanns det ut, men någonting fanns det där som de andra inte ville ha. Han hade alltid en berättelse. Med berättelse menar jag inte sånt som har ett början och ett slut, eller som ens är tydligt. Han ville att berättelsen skulle bo i bilderna så starkt att han kunde använda ganska vaga, för att inte säga motsägelsefulla eller ganska intetsägande titlar på bilderna. För han drevs av en väldigt stark tro på bilderna, som hängde ihop med ett lika starkt intresse för det som fanns omkring, för människorna. Och det här är ju, som vi ser här, är ju gouacher, teckningar som är från 60-talet. Den där bör väl vara från 66-67 någon gång, från Rom och fram till 1979-80. Det är några oerhört viktiga årtionden. Där andra gick in i sina stilar och etablerade dem som en slags märken. Varumärken kan man säga då. Så avlägsnade sig Lage kraftfullt från det. Och det gjorde han för att han berättade flera gånger hur han sökte sig mot en realism. Och då, när man tittar på de här bilderna, så tänker man inte så mycket på realism. Men det menade han på. En riktig äkta realism. En riktig äkta nedteckning av någonting måste ju bära i sig själv. Det kan inte vara en upprepning av en överenskommelse. Att till exempel teckna en knuten näve eller använda någon formel som de flesta känner igen. Istället så vill man göra en ny formel som ändå blir igenkännlig. Den här helt utopiska egentligen önskan, det är ju att vara så pass allmängiltig som man kan tänka att de här killarna från stenåldern var, som målade i grottorna eller grottmålare i Sahara eller något sånt. Att det finns, att det är en del av ett kollektivt medvetande. Och när jag har funderat på Lage varje dag i många, många årtionden nu, då har jag tänkt så här. Att vad han egentligen gör, det är
ett sätt att låta bilden lätta från den enskilda målningen, teckningen. Låta bilden... Hallå? Låta bilden snarare bli en del av ett slags kollektivt uttryck. Alltså inte det individuella, där bilden är kollektiv. Martin Buber talar i han har skrivit en bok som heter Människan och hennes bildkonst, heter den på svenska, men på tyska heter den Der Mensch und sein Gebild. Vi kan inte säga så på svenska. Alltså att bild som är kollektiv, ungefär som trafik är kollektiv. Trafik betyder inte en bil, utan det betyder alla bilar på en gång. På samma sätt kan man tänka i bild. Och där har vi ett bildbegrepp som Lage Lindell nog skulle gå med på. Och till yttermera visso förankrar Martin Buber det här bildbegreppet i att bildkonsten är en ursprunglig drift hos människan att just manifestera sig som människa. Det är hennes yttersta existentiella bevis på att hon är människa. Att man ser människan. Och det, för det var precis också vad Lage gjorde. Han betraktade människan. Och inte så att han tecknade av, utan det är snarare på ett sånt vis att han ser omvärlden omkring sig, försöker minnas och i ett rytmiskt flöde teckna det här. Han beskrev det ungefär som så att man sätter igång och så tecknar han blad efter blad efter blad efter blad. Och sen kunde han gå tillbaks till det där. Och under tiden hade han glömt bort, eller om han ens hade haft en aning om när han gjorde det, vad de här detaljerna var för någonting. Stort och smått blandades i ett flöde. Och där kommer ytterligare, ska vi säga, en sån kollektiv konstform in som stark inspiration. Och det är ju jazzmusiken. Lage Lindell hör ju till en generation som har lärt sig vad en improvisation är. Om tenorsaxofonisten Lester Young spelar I Got Rhythm, är det inte en ton eller ett ackord som liknar I Got Rhythm, men vi hör att det är den låten. Därför att det sitter i ryggmärgen. Han kan den låten. Han vet precis hur den går. Därför kan han förhålla sig så fritt till den. På samma sätt sa ju Lage någon gång när vi pratade att man behöver inte göra grejer klara. Det räcker med att få igång dem och svänga. Ungefär som när Count Basie spelar piano. Det räcker. Då talar de för sig själva. Då lättar de. Då lyfter de. Och när vi talar om bilden på det sättet, då förstår ni också då, när man tittar på de här skisserna, där kan man se många sådana här bilder där han har tecknat. Och sen så hur han efteråt går in i bilderna och tittar vad det kan vara, kanske han inte vet, men han hittar intressanta former och rörelser som för berättelsen framåt. Ungefär som rytmen för låten framåt när Lester Young spelar ett solo. Då fyller han i det så att det fungerar, så att det flyter på. Och det kan bli starka avvikelser mot vad han egentligen såg, men det gör ingenting, för att det är ett sätt att se andra människor. Att registrera och kanske då också registrera tillstånd, rörelser, tankar. Det kan vara något ångestartat. Det kan vara obehagliga saker. Det kan också vara mycket humor. Han älskade slapstick. Och ni som har läst Stig Claesson. Och när Stig Claesson
en gång skrev om Lage Lindell. Och så hade han klippt ur Kalanka där han står med en hammare eller någonting sånt här. Och så har han vänt den bilden upp och ner. Och så säger han, när man vänder på den här så blir det en målning av Lage Lindell. För det blev det. Och på samma det är som ett sätt, så att det betyder också, detta betyder också att när man berättar om en människa, eller man berättar om människor, när man berättar om människors tankar, då finns också det, allt det andra med, serier, ja, det är film, musik, allt detta blir en del av människans berättelse. Och varför gör man det då? Jo, Stig Claesson har sagt så att den som kan ska berätta. Och det tyckte Lage att han kunde, fast han visste liksom aldrig riktigt vilken berättelse det var. Och det är därför, och det säger jag inte som en kritik, utan det är snarare som en öppenhet, en möjlighet att återvända in i bilderna hela tiden. Det är nog därför också han själv en gång sa till mig, de sena bilderna, när han blev sjuk och hamnade på sjukhus, då hörde han andra människors berättelser som var på sjukhuset. Då tecknade han, möjligen i smyg, gärna efteråt, långa sviter av det här. Och det kan vara han, det behöver inte vara det, i vissa fall är det, det blir inte viktigt. Men då menar han på att det är, då nådde han höjden av realism. Jag funderade nämligen på det också i morse. Hur lite i dagens konst som handlar om sådana stora existentiella frågor. Det är ganska svårt att göra. Men i musik och i litteratur behandlar man sjukdom, död. Ofta ganska framgångsrikt i konsten, mer sällan. Lage kunde det. Därför att han i grunden var en iakttagare. En människa som föredrog långa promenader framför egentligen regelbundet landskapsmåleri. Och under de här promenaderna då målade han sina landskap. Då såg han det gotländska landskapet när han var på Gotland. Och när han registrerat det, då betyder det att då kan han projicera sina erfarenheter av former och sånt på sådana saker som han hittat, som också var typiska. Nu är jag redan inne på måleri, så nu ska jag lämna det. Men det alltså betyder att formlikheter behöver inte betyda att man avbildar precis som det såg ut. Det kan vara andra saker som man använder. Dessutom kan man nära och långt borta, stort och smått, kan byta plats. Precis som det gör när man tittar, när man iakttar något och när man begrundar något. Och ibland så blir de här teckningarna, gouacherna, ibland blev de också målningar. De flesta av dem blev inte det. Men ni ska ju veta då att Lage Lindell var en konstnär som... man kan luras och tro att han var ganska produktiv när man ser de här. Det finns ett flöde, men det finns en väldigt liten och väldigt sparsmakad, väldigt kräsen produktion som han valde själv. Och att han var så kräsen och i förhållande till sin egen produktion, det har ju också att göra med det att man måste vara helt säker på att berättelsen håller. Det är inte varje gång man går upp och spelar som det blir bra, utan man är ganska intresserad av att det ska kunna fungera. Att bilderna ska fungera helt och hållet, och därför så skjuts det mesta faktiskt ofta åt sidan. Och därför finns det också i förhållande till andra konstnärer en mycket liten produktion av Lage. Andra konstnärer har gjort oändligt mycket mer som de släpper ut. Lage kanske har gjort lika mycket, men han har inte släppt ut det. Och dessutom så är det viktiga när man målar eller tecknar är ju inte bara handen. Det viktiga är ögat.
Stig Larsson en gång har ju berättat när han såg Lage måla hur han egentligen mera låg och tittade i någon damtidning och kollade lite grann ibland. Och själva måleriprocessen är ganska kort. Betraktandet är desto längre. Lage ägnade oerhört mycket tid åt att betrakta och registrera. Och det är också så att när man är väldigt intresserad av att betrakta, väldigt intresserad av att lyssna på människor och spåren efter människan, ja, musik, annan konst, vad det nu kunde vara. Och då pratar jag inte om senaste årtiondet, utan då pratar jag om årtusenden, klippmålningar, vad ni vill. När man är det, då håller man upp de egna bilderna bredvid de här gamla grejerna, de andra spåren. Och då innebär det att man kan egentligen bara släppa den här berättelsen när den kan stå för sig själv bredvid de andra sakerna. Som, ska vi säga, har varit, om man ska säga, använda ett slappt ord, inspiration, förebilder, sånt som han registrerat och som han vill berätta om. Och han vill berätta, även om han inte kan hela berättelsen, så vill han gärna fylla i själv. Ett ideal för Lage var ju det också att bilderna skulle lätta. Här, nu gör jag en utvikning till här. I Rom så kom han ju på idén att måla, föra över de här teckningarna till lakan, lakans väv, så att det kunde sväva. Han målade på akrylglas eller plexiglas så att det fick sväva, så att figurerna fick blanda sig med publiken. Där har vi det igen. Hur hans bilder ska klara sig när de möter det andra. Hur ska så här konst och liv, det låter så patetiskt, men konst och liv ungefär, när de faktiskt kan fungera ihop, då blir det som ett tecken på att konsten faktiskt betyder någonting och kan forma en berättelse och duger som det. Och då återvänder jag då återigen till de här bilderna som man kallar för sjukhusbilder. Vad som är väldigt gripande med dem, som tar tag, alltså inte sentimentalt, det är det att de just inte är sentimentala, utan istället är det så att det här svävande, lätta, hur formerna lyfter, fast det är människor som ligger och får blodtransfusioner bundna, så lyfter de och lättar ändå. Det finns en mänsklig värdighet i sjukdomen, där människorna faktiskt inte är sin sjukdom, utan de förblir människa. Och det är på det sättet jag hela tiden har reflekterat varje dag över Lage Lindells bilder. Det viktiga i att se människor, alltså människan, utan några slags roller påklistrade. Han gör gärna sådana bilder som ser ut som masker. Det finns ofta sådana maskspel, sådana förställningsspel. Och på ett sätt är berättelsen här hos Lager, det är just precis det som Martin Buber skrev. Hur människan blir och förblir människa just genom konsten. Och så tycker jag inte att det är så väldigt mycket mer att säga om de här bilderna. För de säger så mycket mer än vad jag överhuvudtaget kan formulera. Så jag tittar noga på dem. Det är inte en detalj där som inte innehåller en berättelse. Tack för ordet.